what can I say? It's a Smite competition here at Blue. Who's gonna win? We've got a lot of nice typing in the chat. We like that. Very don't respecting people. Use the best smiter here. And I smite it! Funny moment! Six. Gobbe! Gobbe, hjälp mig! Jag kan inte styra min gubbe! Gobbe! Gobbe, mitt internet taggar! Gobbe! Nej, nej, nej! I will survive! I will survive. I will survive. La la la. The shadows are to be feared. De har så mycket pressure. Nej, nej, jag håller inte på. Håll inte på, gör det inte. Ska inte komma igen, ska inte komma igen. Nej, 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 nej. Nej, jag kommer att hata dig. Skojat. Skojat, skojat. Nej, det är fan, Ragnar. Nej. Okej, gör det inte. Nej. Ska jag göra det? Ska jag göra det? Nej, nej. Jag ändrar det. Jag gör det, jag gör det. Nej, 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 nej. Ska jag göra det? Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, vad fan gör du? Vad gör du? Vad fan gör du? Nej! Vad jag håller på med? Alltså, vad gör du? Han är ju bra.